Asha Tavari från MMA.se. Jag sitter här med den svenska MMA-stjärnan Carl Albrektsson på Pancras Gym. Kalle, precis kört ett pass här. Hur är läget? Det är suveränt. Hur är det själv? Bara bra, tack. Så du var sist aktuell på Superior Challenge. Du har några vinster i rad nu. Du börjar bli riktigt het här i Sverige. Du besegrade Josh Stansbury på ett väldigt brutalt sätt. Hur går känslan efter den där vinsten? Det kändes ju självklart bra att vinna, men jag hade ju laddat så länge och tränat så hårt, så det kändes kort att det bara blev en rond. Jag var förberedd på mycket längre, så, men det känns bra nu i efterhand. Det var ett gott tecken och jag vill fortsätta jobba vidare på det här. Du planerade ju för lite en längre match där. När jag frågade dig om matchscenariot, då liksom verkligen gick du in i det och man såg att du hade en väl utarbetad plan där. Men det är väl bara bra att den var så pass bra att det tog slut innan det till och med? Ja, självklart. Han hade ju bra kondis, det var det jag tänkte på, så han skulle kunna orka. Därför jag tänkte ta ner han i första ronden, grinda på han lite, avsluta starkt och sen vrida upp i andra ronden, tänkte jag. Du började karriären här, körde IRFA, sen stack du iväg till Japan, stor organisation där, Rising, och gick stora matcher, men du var fortfarande borta från hemmaplan. Nu på sistone har du kommit tillbaka med att köra till Superior Challenge här, och de svenska fansen ser ju dig fightas på hemmaplan, och det gör ju mycket. Man ser ju folk börjar snacka om Kalle, liksom, nästa stora stjärna från Sverige. Man ser på reaktionerna. Hur känns det att du får visa upp dig framför hemmapubliken och liksom påminna alla att det är jag som är nästa stora svenska stjärna? Jag tar framförallt med mig erfarenheter från att tävla på högsta nivån på andra sidan jorden. Och det har gjort att matcherna här hemma har blivit mycket lättare. Det har blivit mycket lättare att förbereda sig. Jag vet vad jag behöver. Allt blev så mycket enklare i förberedelserna än att man ska åka halva jorden runt. Så det gjorde en mer bekväm med att fightas. Och jag tycker det resultatet har talat för sig själv lite där. Superior Challenge 19 är på gång. Du står där på deras hemsida på matchkortet. Ingen motståndare dock. När Babak var med i MMA-nytt-podden, då sa han att din matchist var en sån här title eliminator. Är det ni har pratat om, att det blir en titelmatch här nästa i Superior? Vi har pratat om det, men just nu ser det ut som Joakim inte vill möta mig. Och jag vet inte. Det är upp till han. Det är ju Christiansen som är champ. Men jag har inga problem att möta Joakim. Det skulle vara en bra match. Han är erfaren veteran. Han är tuffing och jag skulle vilja möta Joakim faktiskt. Och om han skulle tacka nej till den här matchen, vet du vad som skulle hända då? Skulle det bli en vakant titelmatch eller skulle du bara möta någon annan? Jag tror jag skulle bara möta någon annan. Jag tror inte det blir en titelmatch då. Jag tror han måste få chansen att kunna försvara sig. Och UFC Stockholm är det alla snackar om nu. Du har varit en av dem som folk verkligen vill se debutera. Det såg man i våran omröstning vi hade. Det var jättemånga som röstade på dig. Och du har ju pushat för det här. Du gick ut, du vill visa vem som är kungen av Norden. Har du haft någon liksom framgång med snacket med UFC? Känns det rimligt? Och Superior är ganska tätt in på också. Skulle du vara villig att hoppa in så snabbt i Globen? Jag är redo för match när som. Jag är redo för korta inhopp. Men jag tror inte min win streak är tillräckligt lång för att intressera UFC just nu, och jag ser inga problem med det. Jag vill gärna få mer erfarenhet och vara så mogen jag kan när jag väl kommer dit, så man kan klättra 4-5 matcher i rad med vinster och ta sig direkt till en titelchans. Och det är många som undrar så här, hur kan Kalle som är en Rising fighter, men sist du sa att du fick tillstånd att fightas i Sverige, men du fortfarande har kontrakt med Rising och så vidare. Sen har du lite grann fokuset skiftat mot UFC. Vad är det som händer där? Kan du reda ut det för de som inte riktigt begriper? Är du en Rising fighter fortfarande? Jag och Rising, vi har haft lite strul med matcher sist och där, fram och tillbaka senaste halvåret, så vi får se vad som händer här just nu. Vi håller på att förhandla fortfarande, så inga dörrar är stängda än. Men förhoppningsvis får vi besked snart. Så du lämnar dörren öppen för en återkomst till Japan helt enkelt? Ja, definitivt. All right. Och för att jag vet att du har snackat länge om UFC. Det är ditt största mål att bli champ i UFC. Och jag menar, redan nu har du besegrat ett par UFC-veteraner och gått riktigt tuffa matcher mot toppmotstånd i Japan. Så när skulle en UFC-debut vara liksom ideal för dig? Inom 2-årsperiod. 2-årsperiod. Och när du väl är inne i UFC, är det bara raka, som du sa, rada upp några vinster och gå till bältet direkt. Du vill vara så pass redo när du väl kommer in. Såklart. Grymt. Och
Vi tar lite frågor från Pancras. Hade Sebbe Kadestam, det är en teammate. Han var ju precis i Burma och försvarade sitt bälte. Så att nu har han två sådana fina guldbälten runt axlarna. Hur känns det för klubben när ni får sådana framgångar på stor internationell nivå? Hans framgång är alla vår framgång. Vi har tränat hårt tillsammans. När han skiner, vi alla skiner. När jag skiner, vi alla skiner här. Det är ett lagarbete som vi alla har jobbat hårt för och vi visar resultat gång på gång. Sudbo blev precis klar för en ny säsong av PFL där han kan vinna $1 million. Det är en sån annan grej. Hur redo tror du Sudbo är för den turneringen? Jag kan säga jag håller mitt precis åt Sudbo. Han känns mer än redo. Det verkar i underarmar nu ganska bra kan jag säga. Låter lovande. All right, så vi får helt enkelt vänta och se lite grann vad som väntar för Carl Albrektsson här i framtiden. Superior Challenge 19 är nästa mål. Om det blir en titelmatch eller inte, det vet vi inte än, men det får vi se snart sen. Om det blir UFC, om det blir Rising, det återstår att se helt enkelt. Kalle, tack för intervjun och ha en trevlig dag. Tack snälla, jag vill bara säga tack till alla som röstade på mig. Tack snälla.